För jag har så svårt att sova. Ja. Jag vaknar hela tiden och rannsakar mig själv. Har jag gjort det jag kunde? Har jag gjort det jag kunde för min familj, mina vänner, mitt land? Med allt det fina med Sverige. Har jag gjort allt jag kunde för att försvara det fria ordet, den fria kulturen och det lika människovärdet? På måndag kommer vi kanske vakna upp till ett Sverige vi kanske inte känner igen. Nu ramlade mikrofoner, är det någon som missar det jag säger? Rösta, det är det jag skulle vilja säga här. Det är vår demokratiska rättighet. Det är en rättighet som har kämpats för. Det är en rättighet som många människor runt om i världen fortfarande kämpar för. Rösta på ett parti som lovar att kämpa för ett jämställt och fritt Sverige.